Ja, nu har vi rätt ut det ordentligt. Färjestadsspelarna var hur som helst mycket upprörda. Kolla in det här. Hela Färjestad stod så här och blängde bort hitåt i början av första perioden. Hela laget var engagerade i den här TV-apparaten. Och tyckte givetvis att hela pucken var inne. Domaren Lahti behövde inte vänta länge på svaret från mannen med bilderna. Men sorry Färjestad, Karlstad och hela Värmland. Hela pucken var faktiskt inte inne. Och då gick Per Ledin igång igen. Ja, jag vet inte. Det syns som på monitorn jag hade bredvid här som att pucken var inne. Men jag vet inte. Det var inte jag som dömde. Det känns hårt. Men ni tror inte på fulla stavar att någon sitter och ljuger här? Man vet aldrig. Det kändes ju så. När vi ser att pucken är inne så måste vi tro på det. Vi får de spelarna som står bredvid tycker att pucken är klart inne också. Så är det klart att vi reagerar. Hela är inte inne va? Förlåt? Hela är inte inne va? Jag har inte sett. Det är inte jag som dömer. Jag hoppas verkligen att han gör sitt jobb och inte behöver ha ett gratis säsongskort.